Jag följer liksom att all of the celebrities, de med celebrata resa, de har alltid ett land religiöst in their songs. Madonna, just like a prayer, just like a prayer. Så jag tror det är på tide att Peggy represent religion och synger om påske. It's yellow like a little Easter chicken. Popping the eggs from their vajayjay. Jumping around like an Easter bunny. Nu är vi vid kyrkan för att få lite inspiration, ikke sant? Bli lite impregnert. Peggy rolls the trolls! Ah! Jesus and Peggy, Peggy and Jesus. Put them together and you'll get a nice little fetus. Vill ha varit ett nydligt barn. Grunden till att jag har valt Chosen Jesus är för att jag känner vi har mycket till felles. Han är en helt. People look at me as a hero. Han är en frälser. Jag har köpt mycket kläder av mig på Fretex. Frälsesarmén. Oj. Han likte att ri på esel. I can ride a horse any day. Just show me how to say woo-woo-woo-woo-woo-woo. No problem. Soler meg. Påskeegg av mutteren. I just call her my little Easter bunny. Easter mummy. Åpne! Oppa! 15 minutter, regn! Uflaks. PC-favoritten.